Ikväll ska vi också prata om alkoholskatten. Det är snack om den ska höjas eller sänkas, sänkas eller höjas. I Finland så har man sänkt skatten och vi ska kolla hur det har gått där. Vi har en expert på området, Jari Rotsalainen! Hallå Jari! Hallå. Hur har effekterna varit i Finland efter skattesänkningen? Nå, effekter bra. Jaha. Det är billig sprit, det är bra. Det är... I Finland man kan säga att det är så naturlig umgänge på spriten. Inte sån skamkänsla som på Sverige. Du menar att det är skamkänslor i Sverige som inte finns jo, i Finland? Jo. Jaha, här kommer något som... Nu vi ska köra sån klassisk dunkprovning. Dunkprovning? Tottakai. Vi börjar första dunken. Naturligt fint umgänge. Man känner den är sån klassiko picknickdricka. Picknickdricka 60%. Du känner du vill mysa med sägen, då är den bäst. Okej, men är det inte starkt 60%? Då tar du för den. Och det är... Den är på barn och gravida. Kippis! Fy fan. Oj, den var bra. Den var stark. Men håll käften, särring! Den är barn, gravida, det är bra. Det är starka grejer här. Det är naturligt. Ja. Oho. Det är ganska roligt. Ja, det är roligt. Vi går vidare på nästa. Ja, vad är vi här då? Den är sån fin. Riverdance vodka. Riverdance? Jo. Oho! Vad händer här? Riverdance! Jari, den tredje flaskan kanske vi ska titta lite närmare på. Jo, den är ganska rolig. Aha. Den vi kan titta på. Den jag köpte på vägen hit. Den I Hammarby hamnen. Ja. Det var en galen ryss. Ja, men vänta, du kanske... Den är ganska bra. Lukta nog första. Var det... Åh! Vad hände? Nu jag ser inte ett sitt. Det blir helt svart alltså. Det är sån Stevie Wonder tonic. Hecki! Hecki! Välkomna! Oj! Du skulle inte blanda, Jari. I just call to say I love you. Jari Rotsalainen!